Nej men alltså, nu får ni hjälpa mig. Hur blev det här egentligen? Jag kan liksom inte avgöra om det blev snyggt eller om det ser för jävligt ut. Jag tror det är fult. Och jag då? Hur ser jag ut? Ansiktet samma färg som tröjan. Helvete. Det är lördag och klockan är strax efter 8. Ja, typ 8:10. Och jag har idag tänkt att jag ska göra ett litet experiment. Eller det börjar så här. Jag har hittat en ny favoritsyssla. Att rensa kommer alltid vara på första plats. Men min nya favoritsyssla på YouTube är att ändra location. För man kan göra det för man går in, man trycker upp på högra hörn. Ska man göra location typ att man är i Indien eller att man är i Tyskland eller man är i Amsterdam eller ja, Amsterdam. Och så kan man kolla vad som trendar i olika delar av världen på YouTube. Alltså man kan kolla, det var jättekul att gå in och kolla vad som trendar i Norge. I Danmark var det inte särskilt kul, men det var kul liksom att kolla i olika delar. Typ Kanada var jättekul att kolla. Hur som helst så var jag inne på, var det franska YouTube eller om det var tyska YouTube, och där hittade jag en video utav en kvinna. Hon åt bara rosa mat. Alltså inte alltid, ja det hade ju också varit kul. Oj, hon åt rosa mat, mat i ett dygn. Jag tyckte det lät jättekul, bara äta rosa mat. Varför inte jag kom på det här tidigare? Så det här kommer inte bli en vlogg, utan det kommer bli som what I eat in a day, fast ja, pink. Pink food edition. Och min frukost, där har jag tänkt, jag älskar ju havregrynsgröt, så jag har tänkt att jag ska blanda i lite hallon som jag har lagt här på upptining. Jag ska liksom göra gröten på the stove som international. Kastrull. Jag ska bara vara hemma hela dagen för att jag ska skriva på min kommande bok, så jag kommer att röra mig här. När jag sökte runt lite grann på YouTube sen så insåg jag att den här kvinnan som jag hittade från Frankrike eller Tyskland som gjorde den här videon då, där hon bara åt rosa mat, hon var ju verkligen inte ensam, utan det här var ju tydligen en grej att man bara äter mat en hel dag som bara är lila eller bara är grön eller bara är gul eller bara är brun, alltså ja, folk gör tydligen sånt. Ja, och själva challengen, det jag försöker säga är att varje komponent på tallriken behöver inte vara rosa för att jag ska lyckas med utmaningen. Utan det är typ helhetsuttrycket, alltså så att nu när jag häller upp gröten så kommer ju den vara rosa, och så kör jag rosa sylt på, men mjölken behöver inte vara rosa, utan den kan vara vit. Här har vi då dagens frukost som är en rosa havregrynsgröt med lite hallonsylt, och sen så tog jag lite hallon och la på. Så det är inte jätte aptitligt, men den är rosa i alla fall. Åh gud, jag råkade ta jättemycket salt. Åh fy fan. Ja, första etappen av den här challengen är avklarad. Vi ses kring mellis. Klockan är strax 11 och jag tänker att det är dags för mellis. Här har jag skurit upp vattenmelon. Plus att jag hittade en liten dryck när jag handlade sist. Kolla här. Ja, så jag skulle säga att andra etappen utav den här challengen är avklarad. Klockan är 12:37 och det har blivit dags för lunch. Och vet ni vad jag hittade när jag handlade sist? Kärlekspasta. Den är rosa. Så jag tänkte att jag ska göra en sås som jag hittade på nätet också. Som består utav rödbetor och sen så kör man sån här. De här ska vi göra i ugnen. Jag har aldrig gjort det, men de här ska jag skala och lägga in i ugnen. Så ska de vara där en halvtimme. Och sen så ska man blanda i det i pastan med sån här och vitlök. Och så stod det att man skulle ha timjan. Det har inte jag. Jag har tänkt att jag ska äta lite rödbetor i min middag sen ikväll också. Så därför gör jag lite klyftor utav rödbetor som jag lägger på den här sidan. Så förbereder jag det redan nu liksom. Och sen så här så tärnar jag mindre bitar utav rödbetor som jag ska ha nu i min pastasås. De här har varit inne i en kvart i ugnen ungefär, så de är perfekt mjuka. Så nu häller jag i dem där. Här har vi min rosa lunch.
Jag tycker den blev jättefin och så himla god. Jag trodde faktiskt inte det. Det är då en rödbetspasta med ugnsbakade rödbetor och crème fraîche och vitlök, lite timjan, salt och peppar. Anders är iväg med hundarna på så här skogspromenad och sen skulle de åka och tvätta bilen och sen skulle de åka till någon djuraffär och sen skulle de åka och fika med någon kompis. De har så mycket planerat idag. Så det är därför jag är hemma själv, fast i lördag. Lite mer salt. Mina små älsklingar har kommit hem. Min tredje älskling har gått till gymmet. Min lilla Ronjesan är här och lilla Rasmus är här. Åh, de har varit ute i 5 timmar. Så de är så slut. Jag tänkte att jag ska göra en proteinshake. För det känns inte som att jag får i mig tillräckligt med protein idag. Och jag har tur, för att min älskade protein, mitt älskade proteinpulver är ju rosa. Jag kom på nu att jag har faktiskt också den här. Jag vet inte ifall det är supersmoothie, så jag tar nog och dricker den också till lite mellis. Jag kom på att jag har faktiskt också köpt ett granatäpple, för att jag tänkte att då till mellis så kan jag äta granatäppelkärnor och antingen dricka en proteinshake. Gud vad lite vatten jag tog. Eller om jag skulle dricka den där. Men jag är verkligen inte sugen. Den där pastan, det var ganska stor portion. Så jag kommer faktiskt hoppa över det där. Så mitt lilla mellis blir en proteinshake. Ska dricka lite, eller fylla på med lite mer vatten. Och den där supersmoothien. Älskling nummer 3 har kommit hem. Han ligger och lyssnar på ljudbok. Jag har sminkat mig för att jag snart, om en halvtimme ska jag iväg och träffa en tjejkompis. Men det har blivit dags för middag. Och jag har tänkt att jag ska slänga ihop en rosa sallad. Jag har tänkt att min rosa sallad ska bestå utav rödbetor. Kolla vad jag hittade. Det här är rödbetsgroddar. Jättefina. Och herregud vad mycket rödbetor det blir. Men för här är rödbetshummus. Det här är min favorit. Jag älskar rödbetshummus. Och strimlad rödkål. Och sen har jag kidneybönor och polkabetor. Så jag kommer väl bara slänga ihop allting. Och så får vi se hur det ser ut. Rödkål är kanske inte så här jätterosa. Det är snarare lila. Men jag tror att... Sådär. Jag tror att det kommer bli fint. Rödbetor. Ja, det här blev inte bra. Låt mig presentera min rosa sallad. Smakar mycket rödbeta. Eftersom det är rödbeta. Men fräscht. Anders ska äta middag med sin kompis ikväll. Om ni undrar varför jag inte lagar mat till honom. Men nu ska jag checka upp det här. Sen drar jag iväg och träffar Charlotte. Och sen när jag kommer tillbaka så fortsätter videon. För den är inte slut här. Nej, nej, nej. Tror inte det. Alltså polkabetor. Så underskattade förresten. Och rödbetshummus. Mums, mums, mums. Här sitter jag nu. Med Charlotte. Tjena. Ja. Här sitter vi nu på, vad heter det? Jok. Jag har ätit. Ja, och en avokadotaco. Klockan är 21:23 och jag har precis kommit hem. Från restaurangen med Charlotte. Och när jag satt där på restaurangen med en taco så här i munnen så inser jag... Oj, när jag sitter och berättar för Charlotte, för hon undrar, vad har du gjort idag? Så jag berättar, jo men jag har filmat en video. Hon bara, aha, vad då för någonting? Jo, jag har bara ätit rosa mat hela dagen. 24 timmar challenge, ska bara äta rosa mat. Sitter jag och äter min avokadotaco och dricker en gul drink. Och så inser jag bara, men va? Jag fattar inte hur jag kunde, alltså hur det kunde bli så här, för att jag har verkligen planerat den här videon i 2 veckor. Så här, men ja, till frukost så äter jag den här havregrynsgröten och så ska jag ha hallonsylt och sen till mellis äter jag det där och sen till lunch där. Och sen så äter jag middag och sen åker jag iväg och käkar med Charlotte och sen så kommer jag hem och så äter jag min rosa glass. Ingenstans på vägen under de här 2 veckorna så har jag liksom reagerat på att, ja men när du åker iväg och ska käka med Charlotte då? Det... Ja, så det blev jättekonstigt. Det blev tyvärr inte. Jag misslyckades med den här challengen. Hur fan räddar man det här? Vi ses igen i nästa video. Kanske på tisdag eller onsdag. Sköt om er tills dess. Puss och kram. Hej då.